kvar här. De vann ju seniorklassen också. Och tvåa kom Elin Marie Lundström, Kopparbergs IF, på 1:31,41. Och trea, Edita Martusevic, någonting, i start. Kan du uttala ditt namn? Martusevic. Det var nästan lika svårt som Ove Karasjak från Åsbro. Edita sprang på 1:40,46. Ja. Vi hoppar rast över till K35. Där har vi Gabriella Eliasson i start. 1:35,09. Josefin Nilsson, Örebro AIK. 1:36,18. Och Michaela Kempi, Örebro AIK, 1:36,48. Det var någon chilifestival. Och så är det lite kort här, Per Eklöv, han vill föreviga er här. Och medan Per tar kort, så kan vi plocka upp Lotta Lennartsson i start. 2:40 segrare. 1:28,06. Lotta var alltså tvåa totalt bland tjejerna. Tvåa, Karin Widlund, Örebro AIK. 1:44,18. Och trea, Karina Regborn, Hagaby Golf. 1:55,10. Sen går vi raskt över till K45. Där fanns det två deltagare, två stycken tvillingar. Charlotte Nilsson, 1:37,28, och Helena Nilsson, 1:39,05. Båda i ett start. En deltagare, Carina Wahlström, Aspa IK, 2:32,03. Vi hoppar över till K55. Där har vi Rosmarie Enman i ett start. 1:37,56. Och efter henne, Irene Bottmarsson, Hällefors löparklubb, 1:44,35. I klassen K65 hade vi en deltagare, Birgitta Jansson, Storådalens SK, 1:56,11. Och i K75 har vi också en deltagare. Det är Rut Svensson i IFK Nora, 2:15,02. Här kommer du. Och nu gjorde jag ju en jättemiss i det här när Josefin var här uppe. Hon ska ju ha sitt vandringspris naturligtvis. Kom upp igen Josefin.
Okej, det var alla tjejerna som deltog. Och nu undrar jag igen, är Åke Mossberg här? Du lyckades inte komma hit på en halvtimme. Nej, jag gjorde det. Nej, så vi har beslutat att du får inte räkna det här loppet. Ja, du kan gå här. Akta dig. Ja. Åke Mossberg sprang alltså sitt 40:e Nordakorund idag. Och han har gjort det i obruten följd. Det är viktigt att påpeka. Och idag gick det väl hyfsat bra, eller? Nej. Ja. Det tog det runt i alla fall. Och för det så får han en premie. En Bergslagskrona heter det. En krona som är vanlig att se uppe i Pershyttan på skorstenarna. Och den här är skänkt utav Drillcom. Företaget Drillcom i Nora har skänkt det här. Priset till Åke. Det kostar drygt 1000 kronor som där, så det var ganska bra. Mm. Varsågod Åke. Nu ska ni få höra här. Nu ska jag dela ut priset till Peter som har sprungit 30 gånger. Han har alltså startat det här 10 år efter mig, 1982. Så han kommer aldrig i fatt. Och det är det som är så bra. Jo, kanske han gör. Men han är faktiskt bara 6 år yngre än mig, så att han får svårt. Vad ska han få då? Jaha. Ja, jag tittar. En liten fjutt får han. En liten is. Vad är det? Ett litet isberg. Varsågod Peter. Nu ska jag tala om för er också varför jag är så dålig som ni. Och det är vårdcentralens fel, för de tvingar mig att äta såna här blodförtunningar. Jag har för högt blodtryck påstår de, men jag får äta 3 piller varje morgon, men det gör inte att jag springer bättre, det kan jag tala om för. Nej, och så tränar jag aldrig här. Just det, varsågod. Tack Åke. Men det där om att jag inte ska komma ifatt dig, det ska vi nog bli 2 om. Mm. Ja. Okej, då går vi tillbaks där vi började nästan med, och det gör vi inte alls det, eftersom inte Erik springer i 35-klass eller i seniorklassen, han springer i 35-klassen. Men Erik ska i alla fall upp, för han ska naturligtvis också ha en bergsman. Så Erik får komma en gång till. Ja, då kör vi seniorklassen och det blir en sån här tungdriktning igen. Segrare i seniorklassen på 1.17.42 från KFM Örebro Friidrott. Antene Solomon. Björn Evertsson, Storedalens SK. 1.17.43, det var en riktig strid där. Och trea, Jakob Nilsson, Örebro AIK. 1.19.07. Har vi juniorer också. Det är klassen som kallas för M22 av någon konstig anledning. Och där har vi Samir Sibahi från Nature Running som vann på 1.17.44. Det var alltså 3 killar med 3 sekunders mellanrum här. Tvåa, Lukas Melander, KFM Örebro Friidrott. 1.24.47. Och trea, Robert Larsson, Storodalens SK, 1.34.40. Och så är det då klassen M35. Då är det tredje gången gilt för Erik Arnfeldt, totalsegraren.
Örebro AIK 1-16 och 19 och naturligtvis då segrare i klassen 1-35 också. Efter honom på andra plats i den klassen kom en gammal Nora Sjönundsegrare. Han har vunnit 3 gånger, han har ett vandringspris här med sig. Peter Wiker, Hällefors löparklubb, 1-18-44. Och på tredje plats har vi ännu en Nora Sjönundsegrare. För 2 år sedan tror jag det var. Dan Bäck, Kumla Fridrott. 1-20-27. Sen har vi klassen M40. Örebro AIK igen. Med Mokhtar Benis, 1-19-11. Har du plockat med dig allting från omklädningsrummet idag, Mokhtar? Inga extra kläder som någon annan hade tagit med sig? Nej. Andra plats, Ulf Almén, Hagaby Goif, 1-19-17. Och trea kom Per Karlsson, IF Linnea, 1-23-03. Här kommer Per. Det vimlar av gamla segrare idag på Nora Sjönund. I M45 har vi ytterligare en som vann den klassen. Stefan Gustafsson, Örebro AIK, 1-19-12. Tvåa kom Hans Persson, Glanshammars IF, 1-23-34. Och trea har vi Kenneth Karlsson, Åsbro Golf, 1-26-11. Örebro AIK verkar prenumerera på första platserna, för även i M50 har de tagit hem den. Där är det Jan Elmiken på 1-30-17. Tvåa, IFK Noras Joakim Oskarsson, 1-31-28. Och trea, Karvan Tahir i Spartakus, 1-33-20. I klassen 1-55 har vi främmande från Spårvägens friidrott som såg till att inte Tauno vann som han alltid brukar göra. Håkan Westerblad sprang in på 1-30-17. Och tvåa, Tano Mertala, IF Start, 1-31-36. Och trea blev undertecknad, men tiden var så blygsam så den behöver jag inte säga. Vart tog fotografen vägen? Hur många har du missat nu? Tack. M60. Seger för IFK Nora. Härligt. Tommy Andersson, 1-44-33. Tvåa, Jan Norén, Fiskmaredalens IF, 1-45-03. Och trea, IFK Nora igen med Erik Malm, 1-51-23.
Då har vi tre klasser kvar med deltagare i. I M65 har vi en deltagare, Gösta Karlsson, K från Örebro, N58-13. M65 var det bara en. M70. Ove Engman, 11-10. 2-12-07. Och på andra plats, för 47:e gången i mål, Arne Evertsson, Storådalens SK, 2-34-15. Fotografen. Och sen har vi sista klassen. Män, 75 år och äldre. Sven Andersson, Östansjö SK, 2-28-15.